Alexia. Christian. Hej. Hej. Flickvän. Ja. Ja men just det, vad dumt. Jag presenterade aldrig mig ju. Alltså de var swingers. Va? Hej. Hej. Jäkla fin det. Nej, för råkar jag alltid ut för det här. Bjuda på en kopp kaffe. Ja men kör, gå på den. Christian, varför hör han inte av sig? Alltså vad gör jag ens här? Varför utsätter jag mig själv för det här? Han ser ju ut att vara typ 17. Ta mig härifrån. Varför har inte Christian hört av sig? Jag bara spydde och spydde. Liksom. Det tog inte stopp. Och liksom, jag var svinpackad verkligen. Ja, okej. Okay. Har du också varit så där svinpackad någon gång? Ja, det var nog några år sedan om jag ska vara helt ärlig faktiskt. Ja, jag fattar. Du värsta milfen alltså. Förlåt, vad sa du nu? Ja, alltså milf. Du är liksom, alltså du är skitsexig för att vara så där gammal liksom. Milf. Mother I like to fuck. Jag har inte ens några barn. Du får fråga, hur gammal är du? Men nu tycker jag inte att vi ska fokusera på något så dumt som ålder. Jaha hörni, har ni hunnit bestämma er? Ja, alltså, jag tar nog en fatöl. Okej, har du ett lägg jag kan få kolla på? Vadå, kollar du lägg på alla eller? Nej, men på dig vill jag faktiskt se lägg. Det låter fett diskriminerande på något sätt. Tyvärr, sådana är reglerna. Det har med vårt tillstånd att göra. Men kom igen, var lite schysst. Alltså, jag har en brud här. Alltså, i Grekland får man ju dricka när man är 16. 16? Nej, nu tror jag att jag ska ta och tacka för mig faktiskt. Så det... Men, va? Men... Jag ringer dig sen, okej? Okay? Hon vill ha mig. Vad? Nej, jag sa inget. Gick det bra? Jag dejtade precis ett barn. Va? Ja. Han var 16. Oj. Alltså jag orkar inte. Någon gubman. Så tänker jag på hela den här Christian-grejen. Alltså jag vet att vi bara var på några dejter och allting. Men jag kan liksom inte släppa att han inte hört av sig. Mm. Jag är ledsen gumman, men killar är såna ibland. Om det inte har hänt någonting liksom. Så nu börjar jag tänka på Max och hela den här grejen. Alltså, jag bara undrar, är det inte lite konstigt att han inte hör av sig någonting? Ja, fast du har blockat honom överallt. Så. Jo, men jag menar så här, vill man verkligen få tag på någon, då löser man ju det på något sätt. Jag vet att jag är en dum kompis nu, men här sitter jag och typ ljuger henne rakt upp i ansiktet. Max har ju försökt kontakta henne flera gånger. Men Julia, jag måste ju få prata med henne. Nej. Snälla, är hon här? Shh. Hon har precis somnat efter flera sömlösa nätter. Du kommer inte in. Men jag måste ju få prata med henne. Och vad kan ändra det faktum att du faktiskt knullade med en annan tjej? Era gemensamma lägenhet. Eller, era förra gemensamma lägenhet. Exakt, det var ju väldigt bekvämligt för dig att du fick flytta in här och ersätta mig, eller hur? Det är inte det som är poängen. Du fattar inte dåligt jag mår, jag måste ju få försöka lösa det här. Vad dör? Det enda hon ser när hon tänker på dig är att du ligger med en annan tjej. Det är ju inte den enda gången heller. Han har ju både ringt och smsat mig också. Jag liksom fattar inte att han... Ni kanske tycker att jag är en dålig vän, men hon behövde inte höra det där just då. Hon behövde verkligen inte det. Hon hade just börjat ställa sig på benen, eller nästan i alla fall. Borde han inte typ vilja liksom försöka reda ut det? Alltså han kunde ha hört av sig till dig eller vad som helst liksom. Men gumman, han låg ju med en annan tjej. Det är ju jättesvårt att förlåta det. Jag vet. Vi är Christian. Va? Men svara! Jag kan inte svara, jag blir lite nervös. Men svara! Mm. Ja, hallå? Hej Alexia, jag försökte ringa dig men jag har noll täckning alltså. Jaha! Ja, vi kom precis i land med båten, det blev lite längre segling än vad som har tänkt. Jaha, ja okej. Okay. Ja, jag trodde att du inte ville träffa mig någon mer. Jo, alltså jag har tänkt på dig så himla mycket alltså. Men jag har inte haft någon täckning. Finns det någon chans att jag kan få gottgöra dig med en picknick imorgon kanske? Ja, nej men det vore trevligt. Ja, det vore kul. Mm, härligt. Vad tror du om att ses efter fem? Ja, jo, men det blir jättebra. Jag slutar fyra så att jag hinner nog till det. Ja, men kanon. Då ses vi imorgon då.
Ja, det gör vi. Okej, bra. Ja, hej. Oh my god, jag såg ju det. Oh shit. Okej. Jag måste bara tänka ut vad jag ska på mig. Alltså jag måste ha någonting som... Nu när hon är glad igen då, ja, det känns det ju som en väldigt dum idé att ta upp den här Max-grejen. Ja, jag fick lite panik där. Alltså jag, när jag märkte att jag hade ingen täckning på telefonen. Just det. Men hade ni kul då? Ja, jättekul. Det var därför det tog lite tid. För att liksom det var inte igår jag hängde med mina barndomsvän. Nej, men vadå, hur länge har ni känt varandra då? Skulle säga sen mellanstadiet. Ja, det är så pass alltså. Mm. Ja, det är som mig och Julia då. Jaha, vad fint. Ja, det är sjukt. Men du, en annan så här fråga. Hur har du haft innan och så med förhållande och så? Enkla svaret där, det är väl komplicerat. Är det så? Ja. Det kan faktiskt vara två. Är det så? Jag önskar att det inte var så komplicerat. Att det liksom bara var enkelt. Att man kunde hänga med dem man, alltså, ja, de man ville vara med. Liksom. Men jag antar att kärlek är så, helt enkelt. Ja, kärlek kan vara jävligt komplicerat. Alltså. Det är sjukt. Alexia? Det tycker jag vi skålar för. Ja, absolut. Skålar vi för. Men du, är en annan så här djup fråga då. Mm. Hur var du som barn då? Som barn? Då skulle jag säga att jag var... Jag var inte så utvecklad som barn. Hej! Hur är det? Ja, sådär. Vadå, har det hänt någonting eller? Nej, alltså det är väl inte en jättestor grej egentligen, men mamma och pappa ska skiljas. Oj, vadå? Bara sådär, eller vadå? Ja, alltså det är bara rätt väntat, men det är det att de är så osams just nu och det känns som att jag måste välja parti. Och... Fan, vad jobbigt. Åh. Mm, jävla skit. Ja. Men du, kan du hjälpa mig och mamma att köra några grejer från Åkersberg imorgon? Ja, absolut. Mm. Såklart. Mm. Nu är det enda gången jag ångrar att jag inte... Eller att jag tog mina examenspengar till att resa istället för att skaffa körkort. Ja, men det är ingen fara. Alltså jag kan skjutsa, det är inga problem. Mm, tack. Mm, såklart. Höll jag på att bli lite kär? Kunde det vara så? Det känns typ som det. Och jag kan inte vänta tills vi ska ses imorgon igen. Ja, bra att hon sover. Även om hon sa att det här inte var en jättegrej, så ser jag på henne att det här tar mer än vad hon faktiskt vill erkänna. Var du som liten då? Som liten? Ja, kom du inte ihåg? Du frågade mig det senast. Just det. Nej, men jag var nog så här, väldigt glad, sprallig, lite mindre oförstörd typ. Oförstörd? Ja, det känns som att jag har varit med om så jävla mycket skit senaste tiden. Okej. Okay. Är det någonting du vill prata om eller så? Alltså, grejen är att jag har ältat det så himla mycket. Mm. Och nej, men det är så, tänker jag inte på det. Det får mig att må så himla bra alltså. Vad fint. Oj, vänta lite, ska du släppa. Jag måste bara ta det här. Ja, absolut. Ja. Mm. Hej gumman. Hej gulle, hur går det? Hur är han? Kan du berätta lite eller? Nej, men alltså, det går jättebra. Han alltså... Han är så himla underbar, alltså det är helt sjukt. Åh, vad roligt, vad glad jag blir. Men du, funkar det att vi åker till mamma imorgon bitti vid typ 8? Blir det bra eller? Ja, men det går bra. Alltså jag tänker att jag kommer hem redan ikväll. Ja, men okej. Men då ses vi ikväll då? Ja, det gör vi gumman. Okej. Ja, men vi hörs. Ja, men det gör vi. Ja, puss hej. Gick det bra? Ja, förlåt. Jag var bara tvungen att ta det där vi var Julia. Vi bestämde lite om morgondagen bara. Ja, jag förstår. Det är helt lugnt. Ja, nej. Så fint det är här. Verkligen. Men nu har jag en fråga till dig. Jaha. Vad är det då? Tycker du om att bada? Alltså, ska jag vara ärlig så typ nej. Alltså, ja. Jag är typ värsta badkrukan alltså. Är det så? Ja, det är så. Men du då? Jo, det tycker jag är trevligt. Men kan jag förlåna din telefon med snabbis på? Min telefon? Ja. Absolut, vad ska jag göra? Nu
Nu kan vi bara. Nej, alltså jag tänker verkligen inte bara. Jag kommer göra det. Jag har ju fått inga extra kläder. Ja, just det, du har inte med någon. Nej, det har jag inte. Smart är det. Shit. Ja, tack för den simturen. Men lite kul var det. Okej då, lite, men det var kallt. Fan. Du, Alexia, jag hade inte fråga en grej. Ja. Om jag kunde prata om en sak. Men du, kan vi ta det sen, för att alltså, jag är så jävla kall. Du får fan fixa en handduk åt mig nu alltså. Ja, okej. Okay. Jag bor här runt hörnet faktiskt. Ja, bra! Tack för det! Så, välkommen. Oh, shit, vad mysigt du bor. Ja, men det är trevligt. Jag ska fixa en handduk till dig, ja. Och en tröja kanske. Ja, det vore ju trevligt. Men slå dig ner. Ja, tack. Så, tröjan. Tack snälla. Varsågod. Tack, det blev ju lite kallt där. Ja, hoppas du inte blir arg på mig för att jag puttar ner dig. Kanske lite sur bara, men ja, du fick ju i badkrukan i alla fall. Ja, men visst. Lite, lite så. Skönt att bada ändå. Ja, lite så kanske. Kanske inte med kläder på, men ja. Nej, så kallt. Besök. Jag tycker inte vi stör honom. Nej, vi går och letar för Nalle lite. Vad gör det? Pappa, har du lagt honom då? Ja, det här blir ju lite dumt. Vem var det? Eller vadå? Jag fattar. Det är min fru. Min fru? Men det var inte tanken att det skulle komma fram så här. Jag ville ju prata med henne nere i vattnet. Jaha, men ni håller på att skilja er, eller jag fattar inte. Ja, alltså det var det jag ville berätta förut, men vi har ju liksom ett öppet förhållande. Öppet förhållande? Ja. Du skämtar? Ja, men det är helt okej för henne att du är här. Helt okej. Du behöver inte bli upprörd på något sätt liksom. Men vad menar du? Vadå öppet förhållande? Nej, men att du är här, det gör ingenting. Du såg ju att det är jättelugnt. Och att jag träffar någon, det gör ingenting. Och hon får gärna träffa någon annan också liksom. Så det... Vad säger jag? Vad är det nu? Nej men alltså, vet du vad? Jag visste hela tiden med det. Alltså, jag visste hela tiden att det var någonting som inte stämde med mig. Men snabbt, alltså, inte bli sån nu. Ja, men jag visste det. Ja, jag visste du, det hela tiden. Alexia. Men vad tänker du? Tänker du att du liksom, vadå, du ska ha två flickvänner eller du ska ha två fruar? Ja, vad fan tänker du? Jag tycker att du överreagerar. Ja, jag överreagerar. Ja, men absolut. Du kan ju gifta dig med hur många som helst. Alexia, stanna. Vi pratar om det här. Snabbt. Men vad är det vi ska prata om? Ni har öppet förhållande. Vad tänker du? Men sätt dig ner så pratar jag om det här. Snälla. Alexia. Tydligen så gav han inte så mycket bekräftelse eftersom han valde att få det av någon annan. Ja, men jag ska tillägga med en annan tjej. Sjukt pinsamt. Men det är inte okej. Alexia? Max? Shit. Jag har försökt få tag på dig hur många gånger som helst. Eller hur, ja. Jag har inte Julia sagt det. Jag har varit utanför i lägenhet. Jag har ju ringt och smsat allt. Nej. Fan vad jag har saknat dig. Jag är så ledsen för allting. Jag vet att jag var ett jävla svin. Men snälla, kan du inte ge mig en chans till? Jag ångrar allt så jävla mycket. Kiss me like you wanna be loved.
har du varit? Jag ringde dig 1000 gånger. Fan, förlåt, men mobilen laddade ur sig och det har varit så jävla rörigt allting. Rörigt? Ja, det har varit väldigt rörigt. Ja, vad tror du det blev för mig då? Jag fick ta en taxi och hämta mamma. Det gick på 1000 spänn. Just det, fan, förlåt Julia. Fan, jag har helt glömt bort det. Men alltså, det var världens kaos igår. Alltså, jag var ute med Christian och hade så här världens mest fantastiska dejt. Och så följde jag med honom hem. Och så visade det sig att han har fru och barn. Och de har slags någonstans sagt öppet förhållande. Och sen så blev jag helt förtvivlad och stack därifrån. Och sen så stötte jag in Max. Och så... Max? Ja, och så kom alla känslor tillbaka och så följde jag med honom hem och så blev det... Men ni låg inte med varandra, eller? Jo, men det bara blev så. Så vaknade jag upp i morse och bara ångrade mig och så blev allting bara kaos och så... Alltså, har du glömt att han låg med en annan tjej? Har du glömt det? Nej, det har jag inte. Det är fan det enda jag har tänkt på de senaste månaderna. Men vad fan håller du på med då? Jo, men inte vet jag. Jag kan inte styra med mina känslor. Det bara blev så. Vilken jävla klassiker. Det bara blev så. Ja, men vad fan du då? Max sa att han hade liksom knackat på här på lägenheten. Han ringt, han smsat dig. Jag försökte ju skydda dig. Skydda mig genom att ljuga mig rakt upp i ansiktet. Men vad fan är han att gå tillbaka till? Men det är fan inte ditt beslut, det är väl mitt beslut. Men du vill väl att jag ska fortsätta med de här fantastiska dejterna som går så himla bra. Vet du att jag skiter i din jävla Tinder-utmaning för en fucking suger. Ja, men gör det då. Men ring inte mig nästa gång och grina att Max har legat med din kollega eller med din granne nästa gång. Men vet du vad, du kan ta dina grejer så bara sticker du härifrån. Ja, tack. Än att vara kvar i den här jävla dubbelmoralen. Ja, men gör det, stick då för fan! Ingenting är som förut. Vi kan hänga hela natten.